Fortsätter vi lektionen här om hyresrätt gällande lokal. Jag ska prata lite om hyresvärdens skyldigheter. Ta lite exempel på det här. Bland annat så kommer vi prata om lokalens skick. Och då framgår det utav 12.9 första stycket att på tillträdesdagen, det betyder alltså att den dagen då man enligt avtalet har rätt att tillträda, alltså får rätt att förfoga på något sätt av lokalen man hyr. På tillträdesdagen så ska det vara ett fullt brukbart skick enligt den allmänna uppfattningen på orten. En lite märklig formulering kan man säga. Man utgår alltså härifrån att det kan finnas olika krav på en lokal beroende på var i landet man befinner sig. Det skulle alltså kunna vara så att i en del utav Sverige så är ett skick fullt brukbart, medan det i en annan del av Sverige skulle vara inte fullt brukbart. Det här kan man diskutera hur mycket som helst, den formuleringen och vad den innebär för rättstillämpningen. Tänk på att det blir relativt svårt för de som ska liksom döma i den här typen av ärenden vad som är fullt brukbart, när man dessutom då måste lägga in en parameter gällande var i Sverige vi befinner oss. Men, nu ser det ut som det gör och vi får helt enkelt bara köpa att skicket ska vara fullt brukbart, så kan vi säga. Och att det kan variera. Däremot har man öppnat upp här gällande lokal i 12.9 andra stycket första punkten för avvikelse från det här kravet på fullt brukbart skick. Om man avtalar om något annat så kan det alltså vara så att här har man alltså en möjlighet att avtala om ett sämre skick än det som enligt den allmänna uppfattningen på orten skulle vara fullt brukbart. Det är möjligt vid hyra av lokal. Men om det är så att man inte avtalat om det här och man anser då att det inte är fullt brukbart skick, så kan till exempel hyresgästen själv avhjälpa felet, alltså antingen själv laga det eller se till så att de kommer och fixar det. Det är det som kallas självhjälp och då kan man få rätt att till kompensation, ekonomisk kompensation för det här utav hyresvärden då. Även var 12.11 första stycket. Eller om avtal, eller om felet är av väsentlig betydelse, alltså inte vilket fel som helst, men det har av väsentlig betydelse för hyresgästen. Eller det inte kan, eller, förlåt, och att det inte avhjälps utan dröjsmål, så kan man alltså säga upp avtalet från hyresgästens sida då. Det betyder alltså att, vad ska vi ta för exempel? Ja, men jag hyr en lokal för att ha en fryslager. Jag har en butikskedja och jag hyr en lokal för att ha fryslager. Och den här lokalen är utrustad med kylanläggning som gör att det är minusgrader. Det är därför jag hyr den här lokalen. Och sen visar det sig att den här kylanläggningen inte fungerar. Det skulle väl kunna anses vara då en brist som är av väsentlig betydelse. Om det här då inte avhjälps utan dröjsmål så kan man alltså då häva avtalet, säga upp avtalet. Och det här framgår då av 12.11 andra stycket. Givetvis så gäller inget av det här om det är hyresgästen själv som orsakat skadan 12.16. Eller om byggnaden har brunnit ner. Här finns faktiskt en sån här friskrivning för hyresvärdens ansvar kan man säga. Det är alltså inte så att om jag hyr en lokal och den brinner ner så kan jag inte kräva av hyresvärden att den ska återställas. Det vore en alltför långtgående åtgärd om man tyckte, en alltför sträng åtgärd gentemot hyresvärden. Så i det läget så kan man faktiskt säga att avtalet upphör i och med att lokalen har brunnit ner. Utan uppsägning faktiskt. Och det här gäller då enligt 12.10 första stycket. Och det är fortfarande då jordabalk som vi pratar om när vi säger 12. Det är alltså 12:e kapitlet i jordabalk. Det som vi också kallar för hyreslagen som jag pratade om i första delen av den här lektionen. Hyresvärden ska också hålla ohyra till men för hyresgästen borta. Och då får vi lägga till det här till men. Att någonting är till men betyder att man lider någon form av skada
utav det här. Det betyder alltså att man får köpa viss ohyra kan man liksom få stå ut med. Det är inte så att det bara för att det finns lite myror i lokalen eller så är det per automatik så att man kan kräva att detta tas bort eller annars häva avtalet. Utan det måste alltså vid en bedömning måste man komma fram till att det här, på något sätt så lider man med av det här. Det är jättesvårt att säga exakt hur den gränsen går. Det beror helt enkelt på vilken typ av verksamhet man har. Men generellt sett ska man kanske inte tolerera råttor och den typen av ohyra. Medan ja, lite myror är kanske svårt. Spindlar är kanske också svårt. Handlar det om giftspindlar i stora mängder, ja då är vi uppe på det här att då lider man men. Är det lite vanliga spindlar, ingen aning om vad de heter, så kanske man får köpa det. Ja, jag har svårt att säga exakt hur den här gränsen går och det behöver inte ni heller kunna. Ni ska känna till begreppet till men för, alltså att man på något sätt lider skada av det här och att det inte bara är en skada som man får anses liksom tolerera. Om det är så att man lider men av det på något sätt så kan man alltså kräva vissa saker utav hyresvärden då enligt 12.17. Dessutom så ska hyresvärden medverka till att bibehålla normal standard under hela hyrestiden om man inte har avtalat något annat. Återigen så ger man här en möjlighet till avtalet att komma fram till något annat. Det vill säga är det här en lokal där man ska bedriva frysverksamhet som jag sa nyss och frysaggregatet går sönder och man hyr den här lokalen och det här frysaggregatet på något sätt ingår i lokalen, ja då är det upp till hyresvärden att fixa till detta. Bibehålla normal standard. Ja, det var det jag skulle säga om hyresvärdens skyldigheter. En lite förenklad bild, men vi håller oss där vid att det här är fullt tillräckligt för en basnivå på kunskapen gällande hyresvärdens skyldigheter i hyresförhållandet gällande lokal.